Okej allihop, skumpa on the house. Ett nyfödigt lever på. Anneli och jag har just flyttat in i radhuset. Vi har varit tillsammans i 7 år och fått 2 barn. Kalla mig trist eller fantasilös, men jag är fortfarande kär i henne. Jävligt mycket dessutom. Vad hon känner för mig, det får ni fråga henne om. Min brorsa. Tja, vad ska man säga? Kom ihåg det nu då. Kom det då. Anneli syrra, Amanda och Nicke. De blev ett par för bara några månader sedan och strax innan hade han fått sin första egna lägenhet. 29 år gammal. Vad ska du sova då när du kommer hit om du inte har en säng? Men jag ska inte sova här. Men Niklas, vad är det du är missnöjd med? Kom igår nu. Och så Hamid. Hans farsa kom från Iran och träffade en svenska här och utkom Hamid. När han var 14 år så dog hon. De hittade henne i ihjälfrusen någonstans i skogen utanför Södertälje. Hamid är den där killen ni vet som han aldrig var hemma hos. Vet inte ens om han var det själv. Alla människor har ju lika värde, heter det så fint. Ursäkta mig om jag säger att det där är ren bullshit. Om jag kör en gammal rostig Ford så inte fan har jag samma värde som han i nya Mersan i filen bredvid. Påstår du det så måste du vara religiös. Eller jävla politiker. Innerst inne tänker nästan alla snubben i Mersan han har helt klart ansträngt sig med. Det syns. Han är smartare, det ser man ju. Och lyckligare givetvis. Om alla de påläggen så är man helt klart en bättre macka. Missförstå mig inte. Det här är inget jag tycker är fel. Jag vill inte ut och kasta gatstenar och skit. Jag vill inte bli speciellt rik eller så. Allt jag ville var att bli han i Mersan. Kör en till va? Vi börjar. Nej, jag ska inte bli så sen. Jag börjar 7 imorgon. Micke, hallå, det är fan min födelsedag. Är det? Okej, jag sjukskriver mig. Bra. Får du börja på det där bygget nu hörni? Nej, jag börjar på måndag. Verkar det schysst då? Det fan vet jag, jag börjar på måndag. Du, vad hette det som du skulle vara där? Var inte snickare va? Nej, bygghjälp. Bygghjälp. Grovis heter det här. Bygghjälp. Grovis. Har du fattat vad du ska göra? Håll käften nu, för jag koncentrerar mig. Du vet, de har en stor jävla container. Typ 200 meter från själva konstruktionen. Här tar den. Så blir det en massa bråte och skräp när efter de har byggt där. Så måste man ha någon som samlar ihop all den där skräpet och bär bort det till containern. Grattis. Kul, skitkul. Du, de sa att jag kanske kunde få börja som lärling. Glöm det. Men jag ska säga att, tänk att du startar ett företag istället där du specialiserar dig på att städa på byggen. Istället för att göra den här skiten i 2 veckor så ska jag göra den till mitt liv. Nej, men lyssna nu. Jag startar ett företag som tvättar senildementa i skrevet. Vi växte upp i Fruängen, utanför Stockholm. För er som inte vet så fanns det i Fruängen på den tiden både ett sinnessjukhus, ett systembolag och en större alkoholistanstalt. Vilket gjorde torget i centrum till säkert den mest fyllda och dårtätaste platsen i Sverige. Så allt man hoppades var någonstans att bara bli en jävligt straight snubbe. En Svensson om ni vill. Eller helst förstås en lyckad Svensson. Och ingen kan faktiskt påstå att jag misslyckades helt och hållet. Där inne. Öppna då, Max frågar efter dig. Jag är på muggen. Jag måste för helvete få gå på muggen. Ska jag plocka i ordning och diska? Nej, det behöver du inte. Vem ska göra det då? Men jag gör det sen. När då? När Max har lagt sig. Ska du hålla på att diska och grejer då en lördagkväll? Då hade jag tänkt koppla av. Men jag gör det sen. Du behöver inte göra någonting. Kan du inte göra det nu? Nej. Nej? Jag gör det sen. Max har bara kollat på barnprogrammen. Förlåt. Somna med Max. Du, jag gör det där nu. Nej, lugnt. Fan, jag är färdig. Du. Mm. Vad kostar en diskmaskin? Vad ska du med en diskmaskin till? Då är det mig. Fan.
Har du regnat? Nej. Ni missade ju stosen. Okej. Vi kan gå till sovrummet om du vill. Du. Alltså, jag tror det skulle vara lite spännande om vi gjorde det här. Jag är enda pappan i lekparken, vet du det? Idag var det en dagmamma som frågade om jag kunde tänka mig att ta ett dagbarn. Fattar, det bara fanns någon flexor tuttar här alltså. Då får vi ju tvungna att göra så här. Du, vi har inte råd om vi ska bo här. Om inte jag jobbar så... Du får ju barn, Anneli. Men det är väl inte hela världen. Du, jag ska säga att när jag var liten och flyttade till huset så var det då mitt liv började. Du har inte växt upp i lägenhet, du har ingen aning om det. Alltså jag är jävligt öppen för en förändring, du. Skulle gärna slippa alla lån vi har till exempel. Va? Kommer du ihåg att du lovade att du skulle ta nästa inbetalning på föräldrapengen förresten? Visst. Är det problem eller? Nej, nej. Jag ordnar det. Vadå, hade du inte tänkt på det? Nej, du ser. Du ser, det är ju lätt för dig att gå runt här hemma och gnälla och känna efter hela tiden. Det är en skön roll du har, ska du veta, jämfört med mig. Det är jag som får stå för allt det här trista pengarschafset hela tiden. Men jag fixar det, okej? Okay? Okej. Okay. Kanske inte det är så jävla dum idé ändå att ta ett dagbarn då. Det är en grej jag har tänkt på. Mm. Du kanske ska starta en egen firma. Måleri. Farsan kanske kan gå i borgen för ett lån. Mer lån? Men vadå? Jag lånar ju för att tjäna pengar i sådana fall. Inte för att köpa en bil eller något. Ja. Vad behöver man för att måla firmor då? Jag vet inte. Man behöver väl en bil. Lokal. Kläder. Jag vet inte. Mm. Tänk inte starta något litet jävla företag som går runt på att måla en vardagsrum och sånt där skit. Tänk stort. På sikt. Riktiga kontrakt med byggfirmor. Sikta på stora pengar i sådana fall. Riktigt stora pengar. Alltså. Snacka med Nicka och Hamid. Och med farsan om lånet. Tänk på det här, jag frågade om igår. Ah, ja, visst. Men... Vi är redan två stycken som har ringt och ställt sig på kö. Och det är jättemycket barn i barngruppen. Vadå, är det mitt problem eller? Nej, det är... Jag är pappaledig några månader. Jag hade inte tänkt att göra det till någon jävla karriär. Okej, jag bara frågar. Ursäkta. Behöver vi mer såna här? Tjena. Hej, hallå. Hej, mamma. Hej, älskling. Mm. Hej. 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 Jag hade 37,7 i morse. Okej. Okay. Alltså, jag är i morse. Jag vet ju inte om jag har den nu. Men då skulle jag komma in på din lunch eller något. Nej, men jag menar inte så, men... Nej, förlåt. Jag har hört att om man bara slappnar av och slutar tänka på det så händer det liksom. Vi har slappnat av, okej? Okej. Tjena! Hej! Är du wet look idag, Micke? Vad gullig du är. Jag tar ledigt ett tag sen. Jag måste snacka med Nicke och Anna idag. Okej. Vadå? Måleri. Det är skitbra. En måleri. Målare. Jag är på. Det är ingen konst, jag lär det. Min farsa är målare. Fan, jag har strukit plank så jag kunde hålla en pensel. Vi blir våra egna arbetsgivare, fatta. Okej, men ska han gå i borgen för ett lån och så?
Ge det 3 år, jag slår vad om att jag vill anställa som ute och måla medan vi sitter på kontoret och sköter affärerna. 1 år. Jag är med när börjar vi. Ja, men vänta, vad innebär det? Ska vi ta massa risker och skit eller? Lyssna på Hoffa nu istället. Kolla min brorsa. På 5-10 år nu har han blivit fan miljonär. Om han är ute och käkar, då är det firman som betalar. Åker han finlandsbåter i firman, tankar bilen, firman, köper nya möbler. Firman! Ja, du ser. Måleri. Så var man på väg hem till farsan för att be om borgen. 30 år med barn och familj. Jag lovar att detta bajs hade klart varit ett alternativ snäppet högre upp på listan. Hej, hej! Ja, välkomna hörni! Gunnar är där inne och håller på med mat. Och så brorsan till råga på allt. Själva beviset på att de där pengarna gör människan lyckligare. Man kunde kanske hoppas på att det inte vore så. Att lyckan mest kom någon annanstans ifrån. Men nej, han är beviset. Jag funderar på om man ska slänga upp en lekstuga eller någonting. Ju mer pengar, desto bättre mår man. Hörru du, har du sett den där? Ja, den är fin. Den där ser du. Jag kallar här bilen. Men ta en sväng då. Ja, men du vill ju det. Sluta nu. Så, ta en tur med den där. Han måste ju vara. Ja. Jag tänkte ungarna är så pass mycket ändå så. Jag tänkte bygga en sån där som vi har hemma, du vet, tvåvånings. De är schyssta. Max kan vara med och leka där. Ja. Han kan till och med få ett eget rum. Han har eget rum. Ja, men jag menar i lekstugan. Skämt, Janne. Skämt, minns du vad det är? Ja, just det. Ja, jag fattar, okej. Ja, hur är det annars då? Jo då, det är bra. Själv då? Ja, det är bra. Sålt firman förresten. Ja, mm. Men jag tycker det, Anna. Jag tycker det är styrt att jag var hemma med Max. Hade jag själv kunnat välja så hade jag också gjort det. Lite varm sås. Ja, pappa ledig alltså. Men tyvärr så har det varit omöjligt som det har varit för mig. Omöjligt, tyvärr. Nej, men jag jobbar för mycket. Det är... Nej. Jo, nu säger du inte emot mig. Jag jobbar för mycket. Nej, men... Hörru, Tommy. Hur mycket fick du egentligen av det där bolaget? 5 miljoner drygt. Mm. Herregud. Då ändå fick du behålla 49% av aktierna. Och jag som sa att du inte skulle sälja. Ja, men de gave me an offer I couldn't refuse, liksom. Skål på er! Skål. Skål på er. Skål på er barn. Ta den andra toaletten. Vad gjorde de? Vädret är ovanligt gynnsamt. Så är farsan här nere nu? Ja, jag tror det. Han har haft en hjärtinfarkt, vet du. Men vad fan säger du? Han har fått en hjärtinfarkt? Ja, men det var inte så jävla farligt. Vadå, visste inte om det? Nej, fan heller. Nej. Nej, han kanske inte är så pigg att snacka om det, jag vet inte. Avspark på Råsunda, Sydafrika. VM-slutspels klara Sydafrika i övervägande vit speldräkt. Sverige som vanligt i blått och gult. Och Henrik Larsson, 4 mot skytten senast. Jaha. Vad ska jag göra sen då? Efter pappaledigheten menar jag. Fan, jag vet inte. Du kan inte börja jobba som mig, det vet du väl. Ja, jag hade nog tänkt starta något eget. Alltså. Ett måleri kanske. Och då har du tänkt ta över hans firma eller något sånt? Starta något eget, så. Eller sa du att jag skulle ta över hans firma? Nej, det sa du inte. Jag har ingen jävla aning om att farsan har fått en hjärtattack. Nej, det är okej. Även om jag hade haft det så hade jag fan inte velat ta över hans firma. Där. Det är lugnt. Vet du hur jävla mycket jobb det är med en firma? Nej, hur mycket jobb är det med en firma? Klart jag vet, och fan det är ett jävla jobb. Mm. Jag menar, du måste vilja vinna, liksom. Nej, det är ingen big deal. Alla är bra på sin sak. Men... Vad menar du att jag är bra på? Du är ingen vinnartyp direkt, Janne. Ja, nu sitter inte jag och säger att du är någon jävla loser-typ för det. Du har ju inte den där viljan. Du har ju inte den där pushen, liksom. Pushen att vilja vinna. Men herregud, hur många är det som har det egentligen? Vad kan det vara? 2-3% kanske?
Vi kan inte vara fler, då skulle allting gå till helvete. Då skulle alla vilja vinna. Då skulle alla vilja spela på toppen. Hur fan skulle det se ut egentligen? Ja, det är klart. Nej, nu börjar du jobba hos mig istället. Fan, vem vet. En vacker dag kanske jag behöver vinna. Kanske behöver vinna över dig med. Fan alltså. Fan alltså, du kanske gör det någon gång. Ja, kanske det gör det. Kanske gör det någon gång. Vad menar du? Jag menar ingenting. Skojar lite bara. Jag ska säga dig en sak. Vad fan du än gör så jag inte morsan och farsan ledsna alltså. Startat upp någon jävla skit som bara blir pannkaka sen alltså. Det ligger ju alltid lite i gråzonen. Men du har betalt av det. Jo pappa, det var en sak som jag tänkte... Ska vi gå då hoppa? Max är där ute och leker. Nej, jag ska väl ta och titta till ungarna lite grann. Ja, ja. Jag har barn nu. Familj. Skit i det. Fan, det var bara en fråga. Du behöver bara säga nej. Det är en borgen jag ber om. Det kostar inte en spänn. Nej. Inte förrän den dagen kommer när du inte kan betala tillbaka. Nej, men skit i det. Men så är jag. Gärna. Jag frågar Tom istället. Nej. Vad har du sa nu då? Hur mycket behöver du? $260,000. Ja. Fan, ska jag veta att jag vill att det ska lösa sig för dig någon gång. Det är inte det, det är bara det att... Jag har nog varit jävligt omogen, farsan. Skitbarnslig, men det är annorlunda nu, det är det. Måleri? Det är något jag kan. Mm. Något du kan. Som du har lärt mig. Ja. Snälla. Snälla. Kör till då. Tack. Okej. Hoffansmåleri. Det är inte mitt förslag. Det är skitbra. Hoffansmåleri. Nej. Målarhoffa. Nej. Och då kan vi lika gärna äta Nickesmåleri. Ja! Nej, Hoffansmåleri. Tycker du målarhoffa, Nicke? Va? Tycker du målarhoffa? Är det bra? Är det kanske bättre? Vad säger du? Nej. Hoffansmåleri. Okej, då är det första, andra, tredje. Jag vet inte fan alltså. Snälla kungen. Mycket färg på rullen. Där. Och så ingen tvekan. Pang upp på väggen. Och så bara nära väggen med sidan mot sig. Så bara låta rullen göra jobbet. Och så byter man ofta så man har mycket färg hela tiden. Närmare väggen. Vänta, Nicke. För visa. Kolla. Mycket färg. Och så nära väggen. Och så upp så här. Dish. Och så bara måla. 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 Ni behöver ju inte säga det. Det räcker att tänka det. Ajabaja, Nicke. Inte smaka. Vi fick en riktig kickstart. Farsan passade genast över en massa småjobb på vår firma. Så vi fick mer än nog att göra. Vi älskade vårt nya liv. Vi älskade doften, vi älskade konsistensen av färg. Fika. Att hålla i penslarna, rörelserna. Vi älskade att måla.
att stryka den himmelsblå vattenbaserade massan från burken och ut över en nyslipad väggyta. Och vi älskade pengarna, svarta som vita, pengar som pengar. Det var som om hela livet fått färg och inte bara väggarna vi lämnade efter oss. Vi älskade till och med att tvätta penslarna. Va? Va? Om han där med barn? Vad säger du? Fara. Jag har aldrig hört att någonting, att det skulle kunna hända någonting bara för att man har varit lite full. Vad har hänt? Kan inte du gå upp till Max? Han ville bygga en legobåt med dig. Jag gör bort det lika bra. Nej. Nej. Jo. Vad som har hänt? Amanda är med barn. Ja, det vet jag väl. Jag var inte lite full. Jag var jättefull. Men det är ingen fara, Amanda. Jag var också jättefull en gång när jag väntade Max. Full som jag var. Jag var jättefull. Jag har en minneslugn om jag inte var någonting. Och den har säkert fått skador också. Gumman. Jag har inte mått illa. Eller jag har inte mått illa på hela dagen. Förut mådde jag illa, men nu mår jag inte illa alls. Ja, men vet du, om du var så där full för 2 veckor sedan och sen upptäckte att du var med barn och började kräka som må illa och sådär. Ja. Ja. Om det var något farligt som hade hänt så skulle det hänt på en gång och inte nu. Lyssna på mig. Ja, men då har det väl dött jävligt långsamt då. Okej, ska vi ringa efter en läkare då? Va, vill du det? Har du haft det bra idag eller? Ja visst du. Jag kräktes. Är det bra eller? Ja, och nu är det jättebra. Några månader senare skilde sig paret snett över gatan. Och inflyttade Niklas och Amanda. Det var som när vi var små och byggde kojer. Fast de här kojerna kostade pengar. Och tjejernas dockor var levande och ingen lekte krig längre. Man var väl vuxen helt enkelt. Vi tjänade pengar och vi tjänade bra. Någon lön i vanlig mening hade vi inte. Det vi drog in på firman, det levde vi upp. Och hur värda var vi inte att för en gångs skull få känna oss lite täta. Inte mycket. 349,50, Offa. Men lite. Vi tar 3 till Max. Vilka fina kläder. Jag vill ha en sån där som luktar liljekonvall. Den här gula är det. Ja, den här. Lukla båda. Okej, okej. Och så någon tvål. Den här. Eller? Anli. Vad är det? Anli, kolla. Men gud, vad gullig. 200, men vad fan. Den är jättesöt. Max glöskande. I alla fall, en bokföring då. Det är som en lista som ni gör upp månad för månad. På allt som ni har fått in på firman, det är intäkterna. Och sen allt som ni har lagt ut till utgifterna. Och det som blir kvar däremellan, det är vinsten som ni betalar ut lönerna på. Mm. Okej? Okay? Svårare än så är det inte. Okej. Okay. Okej, okay, ska vi börja sortera här då, eller? Mm. Är det här fakturorna som ni har fått in? Ja, just det. Vi har gjort lite svart också. Lite grann. Ja, men det är ingen fara. Bara man liksom kan visa upp någon slags rimlig omsättning så är det okej. Okay. Mm. Här är fakturakopierna också. Ja, vad bra. Men då har ni ju allt sånt. Mm. Är det din farsa som har passat över de här jobben, eller? Ja, än så länge. Vad har ni på checkkontot då? Va? Vadå? Ja, men om man ska göra en balansräkning så måste man veta vad man har för tillgångar. Ja, du menar firmakontot? Ja, just det. Ja, det vet jag inte.
Jag kan ta reda på det sen. Mm. Visa mig hur man gör bara så fixar jag det. Det verkar ju skitenkelt. Ja, men det är skitenkelt. Mm. En kvart om dagen bara så. Mm. Mamma. Den kanske kan heta Markoolio. Markoolio? Mm. Okej. Okay. Ska vi komma ihåg. Så nu. Det är 10 000. Ja, som ett förskott bara. Babygrejer och sånt. Redan? Redan? Hon kan ju föda imorgon om det kommer för tidigt. Okej? Okay. Vet du, hon är i Borås, som kommer imorgon kväll. Tänk dig när hon kommer tillbaka så finns allting där. Jag snackar med morsan, vi fixar hela barnkammaren. Det är vagnrubbet. Det skulle liksom kännas bra. Firman har betalningar på lånet som ska in. Jag vet inte fan hur mycket vi har på kontot. Men jag jobbar med. Det är ingen fara. Hur mycket skit har inte du tjackat på sista tiden? Men det har ju varit i firman för fan. Ja, men behöver vi en sån här stor slipmaskin? Ja, det är investeringar. Kuvert och visitkort. Hur mycket kostar inte det? Okej, vi får se vad som finns då. Men fan, vi ska ju lämna själva också om en vecka. Så är ju våra lån. Du får fatta, Nicke. Det känns jävligt rörigt just nu. Alltså. Jo, jag fattar det. Schysst. Nej, jag är ledsen. Jag tror inte att det går. Du tror inte det? Nej. Nej, nej, jag fattar. Sjuthusen. Kan vi se vad som finns där, okej? Nu kan du titta. Oj. Vad säger du? Nu är du kär. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Jag älskar er. Jag älskar dig. Ja, så ni har täckt över möblerna bra. Jo, så vill jag inte att ni går omkring med skorna i resten av våningen. Okej. Hur länge jobbar ni om dagarna? Ja, vi kan jobba natt om du. Jag vill inte att ni håller på längre än till 6. Visst. Bra, då så. Ja. Hej då. Hej. Loppe, kom sig. Hon är änka, Nicke. Jag vill inte att ni håller på längre än till 6. Hoffa, har du sett min massagestav? Jag tror att jag glömde den i Gucci-väskan. Kolla här. Nej, för fan, lägg av. Det där är äckligt alltså. Måla över det där. Allvarligt. Kan jag få kopplet? Ursäkta, vi bara skojade lite. Plocka ner ihop era saker och ger er iväg med detsamma. Hon är Torsten Olssons änka. Vet du vem Torsten Olsson var? En av mina viktigaste kunder. Det var han som gav Tommy kontraktet som fick in honom i branschen. Jag har jävligt mycket att tacka den mannen. Vi bad om ursäkt. Oh. Fy fan. Målade en massa snuskbilder på vägen. Här ringer hon mig och så rekommenderar jag dig och ditt Hoffas måleri. Och så bär ni åt såna jävla ligister. Jag skäms ju som en hund. Det räcker nu, farsan. Vad fan, lägg av. Res dig upp när jag pratar med dig. Och sitter det där som någon bänknötare. Vad fan? Pappa, vi är ledsna och vi bara... Släpp dig till det här. Du är inte vår chef. Du ska inte komma hit som någon jävla chef. Hör du, jag äger praktiskt taget den här firman.
Utan mig hade ni inte haft ett enda uppdrag. Inte ett jävla uppdrag! Om inte jag passat över en massa jobb. Ska jag betala igen det där lånet? Vad fan, lägg av nu. Det är inte första gången. Det var en annan som ringde för några månader sedan som sa att ni hade ju för fan inte underbehandlat. Följ i stora flagor, färgen, sa han. Ni hade målat rätt på tapeten, sa han. Aldrig, det är inte sant. Jag tror inte att jag får höra talas om era fasoner. Fast det är jag som passar över jobben. Jag tycker du ska sluta passa, hör du det? Vi vill inte ha en enda jävla passning till, fattar du det? Ja, det kan du räkna med att du slipper. Hur jävla kunde jag skriva på borgen för dig? Hur fan kunde jag vara så jävla dum? Du är inte oroad för oss, farsan. Klarar oss jävligt bra utan dig, ska du veta. Jaha, Jan, du ville låna lite pengar, ja. Är det till en bostad, eller? Nej, alltså ett bostadslån har jag rätt. Okej, då börjar vi där. Du har ett bostadslån. Är det i vår bank, eller? Ja, just det. Ja, och? Ja, så fick jag hem det här i brevlådan. Jaha, ja. Mm. Nej, jag tänkte att man kanske kunde tänja lite på den där tre dagars grejen. Jag fattar att ni måste skicka ut sådana här hotbrev och sådär, men jag har bara dragit över någon vecka där. Nej, 2 veckor. Ja, 2 veckor. Mm. Fattar ni inte att ni är folk jävligt oroliga när ni skriver sådär? Ja, men det är nog lite meningen det, så. Tror jag ska ju betala. Det enda jag ber om att man kanske kan vänta 20 dagar istället för 3. Ja, ni kan få sådana här dröjsmålsränta eller vad det heter, så ni inte går omkull. Ja, dröjsmålsräntan tar vi nog ut i vilket fall som helst. Det kan du se om du läser där nere. Du kan få dubbel jävla dröjsmålsränta. Ja, jag är ledsen, Jan, men jag vet ju att du har en firma, så om du ger mig ditt organisationsnummer... Du kan glömma det, din jävla fjant. Jag kom hit för att möta en människa. Det står någonting om det i fönstret där ute. Va? Men du ska få dina jävla pengar. Du behöver inte vara orolig. Adjö. Adjö. Ha en bra dag. Ja, ha en jävla härlig dag själv. Men lägg av och tjafsa. Men vad fan, jag kan väl ställa mig upp själv. Ja, vi. Hej. Hur är det? Ja, det är bra. Jag är lite trött bara. Och så gick solen plötsligt i moln när man står där som ett fån och undrar vad det var man mådde så bra över. Vi hade inte ett enda jobb inne och massa pengar som skulle ut. Det är konstigt det där. När man har en massa jobb, då vill man bara vara ledig. Och när man inte har något jobb och bara måste vara ledig, då vill man inget heller än att ha massa jobb. Och vad gjorde vi? Det vi alltid gjort ända sedan vi skolkade från plugget. Vi gick till badhuset. I veckan ska låna på firman innan, så vi har inte en spänn på kontot. Vi har inte ett enda jävla jobb inne. Och så våra lånskatten fan oss. Hela jävla balansräkningen svajar ju. Hela vadå? Balansräkningen. Vad fan, vi driver ett företag. En jävla massa jävligt invecklade regler och skit att följa. Fan, jag vet inte. Konka vill jag inte farsan få igen ett skit, alltså. Jag ska ut med 12 000 nästa vecka. Vad fan tror inte jag har som ska ut då? Vad fan, ska vi ta ett lån till? Vem fan skulle ge oss det lånet då? Shit, alltså. Man skulle bara ta och låna en bank. Ja. Jag har god lust att säga det, alltså. Ja, vad fan, det måste ju finnas något jävla sätt. Vi har ju en firma för fan. Det är ju tillfälligt. Vi behöver tillfälliga pengar bara. Får väl ragga jobb helt enkelt. Råna en bank. Ja, men sluta löjla nu. Det är allvar där. Jag menar allvar. Vi rånar en bank. Vi får pengar så allt löst. Det är enkelt, vi är ostraffade och inga jävla pundare som gör bort, så vi skulle aldrig åka dit. In och ut bara, det är ett rån. Personalen har fått order om att göra som vi säger, banken är försäkrad. Det handlar om att våga.
Jag och Nicka har familj för helvete. Allvarligt nu, vadå råna en bank legal? Fan, om vi gör så här istället då. Farsan fyller 60 i helgen. Om jag bara kan komma på god fot med honom igen så kan han säkert passa över en del jobb. Allt vi behöver är ett litet lån. Kortfristigt lån typ. Fan, Amin, du kände ju någon, eller hur? Men då vet du, då måste man betala. För annars är det bo. Ja, men vadå, betala? Vi har väl tänkt göra ändå, eller? Ja, jag kan snacka mer, men jag menar bara... Men då så, det ordnar sig. Eller hur? Mm. Vad fan, Nicky, det ordnar sig nu. Det... Hörru. Nej, vad fan! Hur fan kan man tro att man bara ska starta en firma så går allt på räls, va? Det är naturliga problem, Nicky, det ordnar sig. Ja, men snacka med farsan. Ja, exakt. Nicky, väntar du samtal? Det är för Amanda om hon skulle föda. Ska inte ha den påslagen då? Vad fan? Det är värmen, fattar du väl? Shit. Spring då! Hon föder nu, Nicke! Hon föder nu! Jo, farsan berättade vad som hände där med... vad ni hade gjort där hemma hos Enkan Olsson. Ja. Fan, obetalbart alltså. Ja, visst. Strålande. Tack. Jag tar det. Är du säker? Ja, gud. Ja, herregud. Så. Nej, men det jag egentligen vill säga, det är ju där... Som mamma sa att du hade sagt att du inte skulle komma på pappas 60-årsdag. Ja. Alltså, kom igen nu. Men du vet ju hur farsan är. Han brusar upp och sen så... Sen blir allting bra igen. Ja, visst. Hur är det? Jo, fan, det är bra. Hur går firman? Bra. Ja, i alla fall så lovar jag morsan att jag ska prata med dig. Har ni mycket jobb? Mm. Du är tvärsam menar att ni kommer att gå i konkurs vilken dag som helst. Jaså? Ja, så är det ju inte då. Du kan be mig om hjälp, du vet det, va? Ja, visst. Och så är det du som kommer på pappas 60-årsdag, eller hur? Det är klart jag kommer på pappas 60-årsdag. Bra, då säger vi så. Vet du vad jag köpt någonting? Nej. Nej, jag ska inte berätta det. Jag får se det själv. Har du gått det här? Ja. Ett fyrfaldigt lever för pappa. Han lever, hipp hipp. Hurra! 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 Nej, det är för mycket. Det här är inte för mycket, pappa. Det är inte det. Förlåt, jag blir så... Det här är du värd, pappa. Alltså, du säger det. Ja. Jag förbjöd honom att göra det, men när han väl har bestämt sig... Så blir det så! Tack! Tack! Herregud! Hej, vad är det som hände? Tommy har gett pappa en Mercedes. Hallå, farsa. Salam, خیلی متشکرم. خیلی ممنون لطف کردید. رامیتو نیز پاره کنید. آره. رامیتو پسر. درایه ترانا دی. آره.
Du är duktig, pappa. Rätt kemi det. Piş mi dedige. Bakalım bir benim mazaj tecrübe. Ödü yani. Du förstår att jag inte kan rekommendera er i fortsättningen efter det som hänt. Och jag hoppas du förstår mig också. Allt kan ju inte kretsa kring dig. Nej, nej, visst, jag fattar det. Nej, det är ju... Det är ju jävligt pinsamt det för mig. Mm. Du växer upp nu. Mm. Men jag vill att du säger om du behöver någon annan form av pengar. Jag tänker på det här lånet. Har ni fler fordringar från leverantören? Eller något annat trass? Nej, nej, för fan, det går bra. Men det är det inte gör. Jag kräver av dig att du säger exakt hur det ligger till. Så vi får lösa det. Behöver du pengar? Det var väl här jag borde sträckt ut handen och tagit de där pengarna. Slutat historien och fortsatt förnedra mig. Hallå, behöver du pengar, Janne? Jag behöver inte din hjälp. Jag behöver inga jävla pengar från dig. Jag behöver inte stå här i ditt vardagsrum på din jävla 60-årsdag och äta din jävla smörgåstårta heller! Men det finns stunder då man känner så starkt att man vill förändra sitt liv. Att man känner att man kommer att avlida om man inte gör det. Rakt av på fläcken. Eller helt enkelt bara försvinna ur livet. Plockas bort och returneras. Det är väl det där man kallar stoltheten jag snackar om. Antingen säljer man den, eller så behåller man den. Vem litar du på? Mig eller han? Men vad ska man tro då? Vad är det som har hänt? Det har inte hänt ett skit. Måleriet går bra. Allt han ville ju trycka ner mig. Fattar du inte det? Så du bara påhittar allt det där han sa då, va? Är det så? Du, vill du att jag ska tro på en sån sak? Ja, det vill jag. Vill du att jag ska tro på att du säger att allting är bra när han säger sådär? Precis. Så har det varit hela mitt liv. Det är hans största jävla projekt han har att trycka ner mig. Har du inte märkt det? Du ljuger väl inte för mig, va, Hoffa? Du ljuger inte. Jag ljuger inte. Det är inga som helst problem med måleriet. Inga som helst problem. Fatta. $20,000 per skalle. 50 firman. Om en månad ska de ha $65,000. Ingen ränta? Om ett år från idag vill de ha $65,000 till. Va? Men det är ju fan åker. Ja, men vad fan tror du? Det var ju så här vi ville ha det. Snackar du med farsan? Mm. Nej, glöm det. Tyvärr alltså. Va? Ja, tyvärr. Lämna tillbaka dem. Lämna igen dem. Ja, fan, vi får konka istället, ta ett jobb. Hur fan ska vi få tag på 65,000 på en månad? Det är ju helt jävla sjukt. Jag kan inte lämna igen någonting. Jag har skrivit på några jävla papper och allting. Vi kan inte lämna igen någonting. Visst, vi kan betala tillbaka 65,000. Men då måste vi ändå betala tillbaka 65,000 till om ett år. Det blir mycket kul vi har för pengarna då, eller? Kul? Tror jag ska ha kul för mina pengar? Ett jävla hus att betala av på. Jag vill inte ha de där pengarna, jag vill inte bli inblandad någon. Du, vi var överens och du var fan med på det. Jag var inte med på någonting. Du var med. Lägg av. Det här är vårt tillsammans, snickare, här måleriet.
Du har fått pengar från firman, då får du fan vara med och lösa problemen också. Du skyldig firman 10 000 förresten, har du glömt det? Har du glömt det, frågar jag. Nej. Nej, då så. Okej. Okay. Okej, okay, hur ska vi få tag på 65 000 då innan det säger boom? Jag har ju sagt det redan. Vi rånar en bank bara. Aldrig i livet. En bank, ett rån. Sen aldrig mer. Precis. Vi gör det en gång. Någonstans på vischan. Planerar det jävligt noga. Vi kommer inte åka dit. Det är helt lugnt. Helt lugnt. Vi snackar ju bankrån. Vi snackar fängelse i flera år. Vi åker inte dit. Det är det som är grejen. Hur fan ska vi åka dit? Tala om för mig hur vi ska åka dit. Ja, en snut kommer. Titta, ett bankrån. Men vi har ju falsklarmat. Skickat iväg de där två snutarna till andra änden av kommunen. Men de ser oss på någon kamera. Vad fan, jävla Eriksson? Jag vet inte med dig, men jag tänker typ vara maskerad. Ja, men någon följer efter oss, jag vet inte. Det händer inte, fatta, det är lugnt. Lugnt. Då skulle ju varenda jävel göra bankrån. Då skulle de göra bankrån hela tiden. Men det är ju det som är grejen, det sitter ju skallen på folk som en jävla pansardörr. Aja, baja, fy dig. Just det. Det är bara våga, Micke. Det finns där för de som vågar. Ni ska göra ett bankrån. Det är bara för... Helvete. Vadå, är det dags? För två hela jävla timmar sen. Men vad fan, Micke? Hallå? Är hon på BB eller? Ja. Grattis, Micke! Okay. Du, här, Micke. Ta firmabil. Vi ses sen, okej? Okay? Tänk på saken, Micke. Vi har annat att tänka på. Jag ska bli farsa, inte jävla bankrånar, okej? Niklas, var är Niklas? Vad är mamma? Men varför pratar du så där fult och otrevligt? Men sluta, jag måste få träffa Amanda. Niklas Bergman? Ja, du kanske har hört vad som... Varför ringer du inte till mig? Varför kommer du så... Jo, det har dött, Niklas. Förstår du det? Det har dött, barnet är dött. Då är det Niklas. Släpp mig! Var är hon? I de tre, det är där borta. Snälla, ta det lite. Du, Amanda har fått ett lugnande medel om du undrar ifall... Det har varit ganska svårt för henne det här. Hej. Hej. Hon ligger i ett rum borta om du vill titta på den. Amanda. Du kan ju gå och titta på den om du vill. Ligger där du? Jo, men... Du kan ju titta på det. Ligger där i rummet. Och... Var någonstans kommer det ett barn? Du, barnet ligger i ett rum. Där ute, ja, jag vet. Ja, så du vet var han ligger alltså, i vilket rum. Ja, ja, ja. Ja. Han? Nej, det sa jag inte. Kom, jag följer med dig. Det är här borta. Du sa han. Ja, men i så fall så menar jag inte det, utan det är väl bäst om du ser efter själv. Om det är en han eller hon. Eller vad? Ja. Du, din mamma väntar ner i entrén. Här inne är det. Thank you.
Söndag den 20. Jag hade ungefär 500 kvar på kontot. Ännu en inbetalning på lånet skulle in. Det var som att året tappat alla årstider. Det enda som fanns kvar var 12 månadsslut. 12 förbannade inbetalningar. Och snart skulle banken säga upp lånet på huset. Och vi hade inte bestämt något datum för rånet. Du, älskling. Den 25 så är det föräldramöte på dagis. Kan inte du gå på det? Det är 24. Men kan inte du gå den här gången? Visst. Har du sett om Max har lekt med några av mina strumpor? Nix pix. Gud, är du trött på att allting bara försvinner här hemma? De där var helt nya också. Ja, speciellt strumpor verkar ju ha ett eget liv. Ja. Ja, det tycker jag också. Vad säger du, Nicke? Visst. Det enda är att den är lite mörk, alltså. Man skulle ha en som var så här mörk fast man såg bättre igenom. Ska vi ha vapen? Ska vi ha vapen? Har jultomten skägg, Nicke? Vad fan, vi kör väl med såna här attrapper eller vad heter det? Replikor heter det. Nej, för fan, jag kan inte gå in på en bank med någon jävla leksak. Vadå? De ser helt äkta ut, vi ska ju inte skjuta någon. Nej, men jag menar, det är för känsla. Och då har du hållit en sån här nivå. Känns helt jävla mäktigt, alltså. Okej, okay, ja, okej, okay. Vi kör med jävla vattenpistoler då. Det är inga vattenpistoler, det är såna, vad heter det? Replikor. Replikor. Fan, är det finska, Nicke? Det betyder kopior. Man köper dem på hobbymagasin. Ja, ja, jag fixar det. Jag kollar det redan idag så det inte blir en jävla cowboy-picador. Vad är Hoffas måleri? Ja, just det. Ja, visst. Nej, det var jag som ringde, ja. Ja, just det. Jag la ju in en offert där till er förra veckan. Ja, visst. Ja, visst, du fan. Okej. Okay. Ja, men då säger vi så. Det är bra. Okej. Okay. Hej. Ja, vi har ett stort jävla jobb på gång. Kanske, alltså. Mm. Vad är det? I Värtahamnen, någon stor gammal sunkig lagerbyggnad som de ska renovera. Vi får se, det är stort, alltså. Schysst. Okej, okay, då går vi vidare då. Datum. Vad säger ni? Det finns mycket pengar på banken i mitt förslag. Plus ganska snart. Fan, jag vet ju inget om banken. När är det då? Fan, Nicke, din morsa jobbar ju på bank. Va? Nej, nej, snabbt. Det är perfekt, fan. Ja, hon kan ju berätta allt. Allt om rutiner, allt om hur de gör. Fan, vi har ju fan halva foten inne. Nej, jag kan inte. Eller vi har inte sett sen begravningen. Ja, det måste ju kännas... Oj, oj, jag vet inte. Nej, man vet ju fan inte hur det måste kännas, alltså. Nej, precis. Men jag fick ju aldrig träffa dig som levande. Det går inte att vara ledsen över något som man aldrig har lärt känna. Det känns ingenting. Nej. Tvärtom, det var väl tur att det dog. Jag menar, om det hade levat så hade jag säkert fått skador, så det är rätt jobbiga skador. Så. Ja, nej, men vad fan, om du känner att du inte kan... Lyssna, Nicke. Jag tror inte det är någon bra idé att bryta kontakten med din morsa. Speciellt inte efter det här. Jag menar, det är då man behöver en morsa. Du fattar ingenting. Jag fattar visst. Det är ju för att hon är så här för att hon fan älskar dig, Nicke. Ja. Fattar du inte? Vi måste alla anstränga oss lite för att greja det här, okej? Okay? Är det okej, Nicke? Okej. Okay. Okej. Okay. Vi valde en ort i Sörmland som jag känner till eftersom mina föräldrar har landställe i trakterna. Jag kan vägarna och landstället skulle bli en bra första tillflyktsort. Det är något med de här småstäderna som får att knipa i hjärtetrakten. Den lilla lunken, alla känner alla, kakor, saft och kaffe. De är som gamla rara tanter ungefär. Okej, okay, vad tycker ni? Mm. Okej. Okay. Vi får gå in och kolla så här sen, men det känns det lugnt alltså. Det är fan nervös alltså. Okej, det här vi åker sen efteråt. Fortsätter vägen framåt till korsningen. Hur fan en rödljuskorsning? Ja, det kan ju bli så att vi måste bränna ett par rödljus också.